08 59 och 40. Välkommen till Radiofabriken. Tack Johanna, vad snällt. Fakturerar du det här nu eller? Kanske det. Men kanske, ja. Är du dyrast i landet eller? I wish. Nej, jag tror tyvärr inte det. Okej då. Vi har precis spelat in Radiofabriken med självaste fröken ur, Johanna Herman Lundberg. Hur kändes det? Jo, det kändes tryggt och bra. Ja, vad skönt. Ja, jag tycker du är jättesnäll, Fredrik. Ja, ja. Ganska snäll i alla fall. Ja, ställer snälla frågor. Vi kommer få höra allt om Johannas karriär som speaker och radiokarriären. Du har ju varit i TV också. Mm, ja. Det är väldigt speciellt att prata om sig själv i en timme. Men det blir roligt. Och då får du också höra om Johannas karriär som inte blev av. Din sexkarriär. Blev helt ingen, blev ingen 071-linje för Johanna. Men mycket annat som du hör från lördag. 8, 59 och 50.